Hej allihopa, välkommen till en video. Fett kul att ha mot Dunn, där vi befinner oss just nu i Torekov. Riktigt jävla random. Jag har aldrig varit där, visste inte ens att det fanns. I alla fall, vi ska hem till en trevlig gäst. Och jag kommer inte säga vem det är, ni kommer se vem det är. Men vi tänkte skoja till det lite och dra lite prank. Det är inget prank i så i sig, men vi har fixat Anton här. Tjena, tjena. Tjena. Ordningsvakt. Yes. De där är redo också. Färdigutbildad på... ja. En dag, eller sådär. Ja. Nej, men det är schysst. Hallå! Välkomna hit! Tack så mycket. Till Torekov, solen skiner. Kiosken är öppen. Tjena Louise, tjena. Det är dags att fixa en Nocco-kontrakt här. Annars så kommer vi tyvärr göra för det svåra sättet här. Det är enklare det svåra sättet, annars så signar vi ett kontrakt här. Eller så får vi bura in det helt enkelt. Vem är det här? Ja, det vet jag inte. Hallå! Tjena, hej! Hur mår ni? Välkomna! Har du kört hit? Har du kört kort? Det har jag missat. Ja, just det. Är det bara att stiga på? Är det så? Grillkål, Nocco-påse. Samuels skitiga dojor. Okej, vi har hamnat på en ö nu, utanför Torekov här. Vi har ankat oss här, eller lagt oss här med båt. Det var en båt här som följde efter oss, som de nu vill åka ring och grejer. Men de frågade väldigt lite Nocco på, så det har vi tänkt donata lite, känner vi. Eller? Mm. Det är donera till kungen. Liksom. Donera till kungen, exakt. Jag vet inte bort det. Det finns ju en del här. Ja. Vi inte... Nej, men vi la några i... Det kanske bara... Ah, cool. Tjena, hej. Tjena. Men vi har fyra Nocco så här. Fan vad nice. Ja, fyra. Men de är ju fem. Titel! Louis, hjälp mig! Louis! Rädda Nockon! Jag lever, jag mår bra. Jag har inte in Nockon. Tjena! Ge vem fångar här? Du längst bak där. Väldigt mysigt där. Nu måste stänga av musiken tyvärr för att det blir copyright annars. Men vi har det väldigt mysigt annars också. Jag och Anton kramlade till burgare. Det är lite blandfärs här. Lite salt och peppar. Vi har en grill av... Vad hette han? Konrad. Konrad, annars heter han Konung. Tack som fan för lånet av den här grillen. Det är helt sjukt. Tack som fan, verkligen. Märker på den här, jag vet inte. No name, men vi döper den till Weber i alla fall. Jag tänker så här. Grallbädden behöver... bli helt bra. OK, känner jag faktiskt. Louis, så kommer du säga att vi är här bara och grillar på en... Nej, men det är så trevligt. Nej, men du har ju velat liksom få se hur jag bor på somrarna. Så då tar jag med dig till bästa platsen. Har du varit på den här flera gånger? Vad heter den här än? Jag har ingen aning. Eller sa du förut? Argön. Nej, Hallands Vädra. Men, vill du veta någon kul fact? Yes. Att den heter ju Hallands Vädra, men den ligger i Skåne. Varför gör den det? Jaha, det var... Du frågar fel person. Ja. För att du har Hallandsåsen här. Ja. Det är en förlängning av Hallandsåsen. Okej. Okay. Är ni med? Ja. Nej, men det här blir väl mysigt. Hör det där ljudet. Vilken jävla sound effect alltså. Det är dags att osta. Alltså osta. Det här är det roliga. Ja. Daniel, hämta bröd. Första smakprov. Okej. Okay. Men gud, ska jag äta nu? Okej. Okay. 1, 2, 3. Mm. Alltså dunderlag. Alltså mega lag. Sitter jag här. Lite kladdig om käften, men vem bryr sig? Gjort en burgare precis, det är avokado, det är tomat, det är lite ost, det är fint kött och det är... Nej fan, inte klar. Det är en helt rosa inuti. Lugn ner, jag njuter av min burgare, försök i alla fall. Vi har en solnedgång där, fin solnedgång. Handmade V2 liksom. På en sten. Mm. Det är då det. Det är då. Skål på er. Och glad sommar. Tjena, hej, läget nice. Glöm inte att shoutouta mig. Tja, vloggen. Och prenumerera på min YouTube-kanal. Anis är en räkmacka. Och Lutze i sellout och sitter och gråter för att han träffar Logan Paul. Nu är vi på väg hem till en snubbe som fyller år då. Han fyller 13 år och vi fick höra att han skulle bjuda på burgare här då. Han har ingen aning om att vi är på väg dit nu. Vi är utanför hans hus nu. Så han fyller år då och det serveras burgare där. Och vi har snackat med Pärnan och så vidare, föräldrarna. Och vi är välkomna att överraska den helt enkelt. Jag hoppas jag är överraskning nu så att inte han vet att vi kommer. Det borde ju lite tjena hej liksom, känner jag. Så nu rullar vi upp här och nu ska vi in och surprise han. Se hur mycket vi kan filma och så vidare om alla tycker det är ok liksom. Rör vi in. Tjena. Tjena. Grattis. Tack. Ja, hur känns det? Bra. Ja, 13 bass nu. Ja. Ingen P12 längre. Nej. Exakt. Nej, men fan vad kul. Lite burgare också, hörru. Ja. Ja.
det är klart. Högrev. Är det högrev? Ja, det är fina grejer alltså. All right, så jag känner så här, videon just nu är 5 minuter och 6 sekunder när jag sitter här och redigerar. Jag känner att det är alldeles kort, videon är alldeles kort och vi måste fylla ut det med någonting. Så jag känner så här, Anton. Dags att göra content. Det är dags att göra content. Vi drar ut till bilen och hittar på något helt enkelt. Ni har jobb att göra. Det här hade jag igår kväll med en god... Vi gör någonting kul, det började typ regna ut nu precis, vilket jävligt tråkigt egentligen. Men jag känner så här, jag såg den när JLC gjorde en video om hitta en random bil på vägen och följa efter den och kolla vart den åker. Ska vi göra något liknande? Vi gör exakt likadant och bara konfrontera personen, vad gör du då? För vi ser alla tråkiga, vi har inga idéer och vi är sämst. Ska vi fråga bara, kan vi få en kaka av dig? Mm. Vi köper det. All right, så nu, vi är utanför gymmet förut där precis, där vi snackade om innan. Ja, kommer nu va? Det var en grabb utanför gymmet där. Jag känner så här, efter man har tränat på en Nocco, så han kommer cyklades här bak nu, spring ut. Stopp! Stopp! Tjena, tjena! Hallå. Så precis det var på gymmet. Mhm. Du är inte sugen på en Nocco liksom? Det är klart. Du gymmar precis, är faktiskt. Ja. Tjena, hallå, kul. Du behöver en Nocco. Det är klart jag behöver en Nocco. Ja, det är klart. Snyggt. Jag känner bara. Inga problem. Det är så rumstempererad, men... Ja, släng in den i kylen. Ja, nej, men den blir kall sen. Ja. Vi såg att du kom ut från gymmet där, och eller även när han sa det. Du gjorde det va? Yeah. Formtoppen höll vilken. Ja, exakt. Snyggt. Då behöver man lite Nocco. Egentligen ska man ta den innan, men det funkar efter också. Cykla lugnt och ha det bra. Okej, så jag tänkte så här. Istället för att följa efter en bil och be om en kaka, så tänker jag att vi följer efter en bil och ger dem våra två sista Nocco. Så vi hade ett flak i bakluckan från början. Men sen har vi delat ut lite Nocco till folk som har velat haft och så här, som vi bara stannat liksom helt random. Så jag tänkte så här, vi har två Noccos kvar. Vi hittar en bil, följer efter den. Och när den stannar, då går vi ut och säger tjena, tjena. Två Noccos, vill ha dem? Jag tänker upp det. Vad tycker du om mitt skägg förresten? Borde jag shave eller inte? Nej, det är sjukt. Jag skrev på Snapchat igår, jag bara, ska jag shave eller inte? Jag var typ såhär 90% bara, jag har kvar det. Men alltså, hur ser jag ut? Jag tycker det är, tjena, jag ser ut som en köttbulle, exakt. Jag vill inte se ut som en köttbulle. Okej, vi ser en Postnord bil där framme. Jag tänker så här, det kan inte vara lätt att leverera post hela dagarna. Så han måste ju bli jävligt trött liksom av att köra bil och hålla på. Så vi stannar där Postnord-snubben och frågar om han är sugen på lite dryck liksom. Vad ska försvinna? Han åker in höger, jag har koll på honom. Han åker in vänster där framme. Fan, åker jag på parkeringen. Han står där framme. Står helt stilla. Okej, okay, nice. Det är bra. Ska jag ge en liten Nocco nu? Så att... Ska jag en eller två? Gärna en. Vi känner att alla behöver en Nocco. Och han här jobbar stenhårt. Så vi frågar han. Ursäkta! Vi ser att du jobbar stenhårt här. Du vill inte ha en Nocco? Tack. Är det okej om du tar med dig på filmen? Ja. Grymt. Ha det bra, eller? Tack. Grymt. Snyggt. Klart som fan han behöver Nocco när han är ute och jobbar liksom. Då har vi en Nocco kvar att dela ut då. Så vi ska hitta en sista rackare. Och som ska få en Nocco BCAA Blueberry. Vi har hittat den sista personen, förmodligen att ge en Nocco. Någon som är ute och går med sin hund. Exakt. Så vi kikar. Öppna bakluckan. Ursäkta. Du är inte sugen på en Nocco eller? Nej, det är du helt säker? Jag är 10 år så. Okej då. Nej, jag vet inte. Du kanske behövde en Nocco liksom, så jävla törstig ut. Ja, okej, har det gått. Ursäkta. Vill du ha en Nocco? Varsågod. Tack du. Har det gått. Hon kunde tyvärr inte svenska, men vi måste ju, Nocco måste ju också bli worldwide. Ja, men jag känner också det. De är på väg, så varför inte liksom att vi startar upp det lite. De hade lite korv runt munnen och grejer, så... Han hämtar dem i armen.